Jag heter Karin Hammarskjöld och jobbar här på Sveriges Arkitekter med kompetensutveckling. Och det innebär att jag jobbar med våra professionaliseringsprogram bland annat. Som kanske några av er har gått på. Men det innebär också att jag arbetar med frukostseminarium och andra typer av utbildningar. Och därför är jag också väldigt stolt att presentera att vi till våren kommer släppa ett antal kortare kurser. Så kommer det gå framgent. Till våren kommer det först 5 kurser. Med kortkurser menar vi ungefär 2 dagars kurser. Och först kommer en kurs som heter att leda kreativa idéprocesser med start i januari. Och sedan så kommer arkitektur och värdig fastighetsutveckling. Där Kristin är en av föreläsarna och Bengt som sitter här också är glada att vi har som en av föreläsarna i den 2 dagars kursen. Och senare i februari kommer affärsförhandling för arkitekter. Och lite senare kommer affärsutveckling för arkitekter och affärskunskap för arkitekter. Och den senare är med inriktning mot export. Och det är de första 5 och de har ju som ni har väldigt tydlig inriktning på affär och ledarskap. Och det är för att det är det vi har sett i förstone har varit bäst efterfrågat. Och ni är hemskt välkomna att anmäla er eller era medarbetare till det. Webbanmälan släpps idag så det är bara att gå in på vår hemsida och titta och läsa på mer förstås. Och fråga mig direkt om ni är intresserade. Jag är också jätteintresserad av att höra vad ni känner att ni har för kompetensutvecklingsbehov på era företag eller som individer. Jag vill också bara passa på innan jag lämnar över till Kristin och säga att det finns platser kvar till Arkitekturgalan den 19 november om ni inte redan är anmälda. Vi ser fram emot att se er där. Och att den onsdag den 11 november kommer vi ha ett frukostseminarium som heter Forskning och affärsutveckling lika med innovation. Och det handlar om Sveriges arkitekters inspel till den nya forskningspropositionen. Ni får hemskt gärna gå in på vår hemsida och anmäla er och läsa mer om vad det handlar om. Det kommer bli jättespännande tror jag. Då Kristin ska lämna över till dig med varm hand. Välkommen. Tack så jättemycket. Hej, det är jätteroligt att få vara här och få lov att prata om detta fantastiskt superhäftiga ämne som är värde i arkitekturens värde i fastighetsutveckling. Då ska vi se, då ska jag ta bort detta och just det. Vilken härlig bild, va? Underbart, inspiration. Ska vi se här. Det är den här. Är det så? Nej, hur flyttar jag den här då? Okej. Okay. Men jag kan alltså inte göra... Jag står där. Jag kan stå bläddrande. Okej, okay, då gör vi så. Underbart att... Får lov att vara här. Teknikens under. Jag heter Kristin Ulsbäck Lind och är arkitekt och jobbar på ÅF, projektledning med fastighetsutveckling. Som jag inledde med så är det jättehärligt att vara här och få lov att prata i detta forum om arkitekturens värde i fastighetsutveckling. Det är ju ett oerhört spännande och intressant ämne och väldigt viktigt. Och jag ska på bästa sätt försöka ge er så mycket av mina infallsvinklar utifrån fastighetsutveckling. Och det som jag har gjort, jag har jobbat inom den privata, den offentliga sidan och både som konsult och på beställarsidan. Så jag kan väl säga att jag har varit med i hela processen. Ni ska gå härifrån och vara inspirerade och förhoppningsvis reflektera över några infallsvinklar som jag kommer att prata om som är lite speciella och då är de som ni ska ta med er härifrån. En till. Jag vill inleda med en berättelse ur verkligheten och det var när min son spelade fotboll och var så där
7-8 år. Och vi bor i Saltsjöbo och han spelar i Bo IF. Fredrik var ingen jättestor idrottsman och inte så där jätteintresserad av fotboll. Men det var ett socialt och roligt sammanhang. Varje söndag så var det matcher. Och Fredrik hade en kompis, Christian, som var ungefär av samma kaliber. Söndagarna bestod av matcher. Och just den här söndagen så var det en match med ett bortalag. Hela laget var taggad och fokuserad på sin uppgift. Vi ska vinna den här matchen. Och det gäller det att ge allt vad vi kan. Matchen inleddes och både Fredrik och Christian var engagerade och spelade och visade framfötterna. Men plötsligt så hände ju någonting märkligt. Fredrik stannade upp och tog Christian in till sig och så smög de på planen. Och så plötsligt så lämnade de planen mitt i matchens hetta. Lagkompisarna undrade, vad är det ni sysslar med? Vi kan ju inte bara lämna matchen sådär, vi ska ju göra mål, vi ska ju vinna den här, vi är ett lag, vi har fokus, vi har ett uppdrag. Men laget, de fann sig till rätta och fortsatte spela. Hur själva matchen avslutades, om Fredriks lag vann eller inte, det kommer jag inte ihåg. Men det som jag kommer ihåg väldigt väl, det var när Fredrik och Christian skulle berätta varför de hade lämnat planen. De hade gett sig ut i skogen för att leta efter skogshöns. Deras fokus hade fått en helt annan vändning. Och varför gör jag nu en inledning med skogshöns? Och vem är då jag? Jag behöver inte den alls. Jag heter som sagt Kristin och pluggade på arkitektur LTH i Lund. Gick ut 96. Och jag är en generation mellan 40-talisterna och 60-talisterna. Den där generationen som är väldigt få av. Innan jag började på arkitektskolan så har jag både pluggat och arbetat inom olika branscher på marknaden. Min inspiration hela livet har varit idrott, äventyr och att hitta ny kunskap. Och jag har alltid kommit tillbaka till dessa källor för att finna min trygghet och ny inspiration. I varje fall gick jag ut skolan 96. Det var en död arbetsmarknad. Lågkonjunktur för arkitekter och inte ett jättebra läge för arkitekter att komma ut som en nyexad. Så jag fortsatte att jobba på Forsberg och Wikerstål arkitekter. Vi bodde i Helsingborg då. Och ritade skrank, ritade bänkar och skrudskåp till prästernas dräkter. Jättespännande och på en intressant detaljeringsnivå. Men jag ville ju ut i verkligheten, se någonting annat. Arbetsmarknaden var fortfarande svår för arkitekter. IKEA fanns. Ett stort varuhus som var komplext, mångfacetterat och intressant. Jag vände mig dit. Och där fanns ett värdebegrepp som var ganska stort. Det var att skapa värde för alla människor. Var form och design på en rimlig nivå. Jag ska bara ha lite. Så, tack. Lite vatten. Inspirationen har alltså legat i att vara aktiv, vara nyfiken och att se mig om i omvärlden. Det står i arkitekturpolitiks direktiven att arkitektur formar
förutsättningarna för en god stadsmiljö och främjar en ekonomisk utveckling. Det är vi ju helt överens om allihopa. Men det är någonting i arkitekturen som inte vi kan definiera. Vi kan inte kvantifiera det. Vi kan inte sätta siffror på det. Det är något luddigt. Innan jag kom hit så tog jag del av regeringens direktiv för arkitekturpolitik. Och jag saknar någonting, en kärna, som hjälper oss arkitekter att ta pinnen och leda oss fram och hitta de incitament som behövs för att vi ska vara med i matchen. Och det gör att jag står här, och det är just det som ni alla jobbar med i fastighetsutvecklingsprojekt. Vi behöver incitamenten. Vi behöver någonting att kvantifiera med. Vi behöver ett språk att kommunicera med våra beställare. Och vi behöver också verktyg som gör att vi kan komma dit vi vill och övertyga med arkitekturens värde i det som vi gör i projekten. När vi pratar om värde så pratar vi om helt olika saker. Arkitekten pratar om den goda stadsmiljön, den härliga arkitekturen, mellanrummen, det rumsliga, människors trivsel. Vi mår bra och vi skapar häftig arkitektur. Vi kan inte sätta några siffror på detta. Vi kan förvisso göra samhällsekonomiska kalkyler, men de är omfattande, komplicerade att göra och tar lång tid och oftast väldigt luddiga. I fastighetsägarens perspektiv så är det betydligt enklare att prata om värde. Och när vi pratar med fastighetsägaren om arkitekturen så blir den luddig. Fastighetsägaren förstår inte riktigt vårt språk. Det är någonting som vi fattas. Fastighetsägaren har ett väldigt enkelt definition på värde. Värde är en funktion av framtida potentiella nyttor. Det säger oss kanske inte så mycket, men värde av framtida potentiella nyttor, det är det vi jobbar med hela tiden. Men för oss så låter det väldigt fyrkantigt. Och vad betyder det egentligen? För fastighetsägaren gäller det att hela tiden skapa nya ytor. Skapa nya intäkter för att göra nya investeringar så att vi kan medverka i nya projekt. Både i staden och i de större sammanhangen i stadsutvecklingsprojekt. Fastighetsbranschen kategoriserar sina fastigheter utifrån sin kärnverksamhet, the core business. Fastighetsbolag jobbar med förvaltning, och det handlar om att optimera kostnaderna, effektivisera hela förvaltningsskedet så att kostnaderna blir så små som möjligt. Och detta medför ett stabilt kassaflöde i fastighetsägarens ekonomi. Vi har fastighetsbolagen som är transaktionsbolag. De köper och säljer, det är snabba affärer, det är kortsiktigt och det är hög avkastning. Sedan har vi fastighetsbolag som jobbar med alla de olika delarna, både förvaltning, transaktion och utveckling. Och de har alla de här delarna, men de har precis samma krav på att optimera, skapa värde och skapa mer nytta utifrån det som är deras kärnverksamhet. Sen har vi en annan grupp som är intressant. Det är kapitalförvaltarna, kapitalförsäkringsbolagen. Och det är de som förvaltar våra pensionspengar i fonder. Och de förvaltas av till exempel ett bolag som Aberdeen Asset Management.
man investerar och har köper fastigheter för fonderna för att de ska stiga i värde över lång tid. Och detta är ju väldigt viktigt ur ett vårt perspektiv. Alla våra arbetsgivare eller ni själva som är egna arbetsgivare betalar in pensionspengar varje månad så att vi ska få vår pension i slutet av vårt arbetsliv. Så det är en angelägen fråga för oss att förstå hela den kopplingen till varför pengen är så viktig. Slutsatsen är ju att pengen och värdet som fastighetsägaren skapar, det ska förvaltas över lång tid. Och när man förvaltar över lång tid så är det så att alla kostnader ska optimeras och vi behöver nya intäkter. Fokus för fastighetsägaren är ju optimera driften och underhållet. Minska efterfrågan på nya fastigheter för att kunna förädla den befintliga i sitt bestånd. Vi måste ha koll på marknaden, omvärlden, så att fastigheten ligger i rätt läge. Och på så sätt så ökar också värdet för fastigheten eller staden. Så för fastighetsägaren är det hela tiden, oavsett om det är en privat fastighetsägare eller är det en offentlig fastighetsägare, så handlar det om att optimera sina kostnader och utvärdera alltså de tillgångar som man har och hur ska vi kunna förädla dem. Fokus för oss handlar, som jag nämnde tidigare, det är stadens miljöer, designen, arkitekturen, sammanhangen. Vi skapar poesi av stan för människor ska vara där och må bra och leva. Det är vi som sätter incitamenten till värdet för fastighetsägaren. Det är vi som tar fram idéerna i de tidiga skedena så att värdet kan öka. Det är det här som vi arkitekter måste fokusera på och lära oss. Språket, hur vi når fram till beställaren. Att värdesätta oerhört mycket det som vi gör. Utan det som vi gör så skulle jag anta att staden skulle se helt annorlunda ut. Om vi lär oss och vi förstår fastighetsekonomin och marknadens rörelse och beteende, så skapar vi också ett förtroende hos våra beställare. Och på så sätt så har vi större möjlighet att komma fram och vara med i matchen hela vägen. Kommunikationen. Vi har olika kommunikationsstilar, vi har olika beteende, vi har olika kulturer med oss. Och det är grundläggande. Vi behöver forma ett språk utan att vi ska ta bort vår identitet. Så behöver vi lära oss det kommunikativa beteendespråket med fastighetsägaren. För det är som det är. Och det är så att vi vet att kommunikation, det sker ju faktiskt på mottagarens villkor. Hur vi vill eller inte. Och hur gör vi för att nå fram. Det spelar ingen roll om vi är i den offentliga organisationen eller den privata. Den offentliga med staden är en kommun. Pratar man ett byråkratspråk. Vi ska ha koll på de juridiska förhållandena. Tillståndsdelarna. Hur fungerar hela den juridiska komplexiteten i staden, på landet, när det gäller mark, plan- och bygglagsförhållandena. Det är ganska lätt att gå vilse och inte komma upp i den divisionen där vi vill vara om inte vi har koll på en hel del av dessa delar. Då är vi redan dissade.
kommunikationen med den offentliga förvaltningen när vi, där vi kan möta motstånd. Jag är övertygad om att det är kommunikationsbeteendet som är en av nycklarna till att vi ska komma fram. Och att vi tillägnar oss kunskap och förstår fastighetsägarens och det offentliga beställarens språk. Men det är lite komplexare än så. Jag ska återkomma till det lite senare. Som sagt, jag inledde med att jag läste regeringens direktiv. Där jag reagerar på att arkitekturen är så mycket mer än form och design. Jag skulle vilja sätta det i ett större sammanhang, historiskt och i framtid. Arkitekturen är den grundläggande strukturen för ett samhälles uppbyggnad som är direkt kopplad till de fastighetsekonomiska incitamenten. Det här måste vi förstå. Vi måste liksom ta det till oss och förstå att det här är plattformen för den samhällsutveckling som sker och att vi är faktiskt de första som skapar värdena. Jag försökte läsa Boverkets 210 långa hållbar stadsutveckling som för mig var 210 sidor lång. En fantastisk massa text som vi alla är helt överens om hur vi ska skapa staden. Men inga konkreta nycklar eller någon kärna som säger att det här behöver vi göra för att vi ska kunna vara med i utvecklingen och i beslutsprocesserna och i matchen. Jag tycker det är lite tråkigt. Då kan vi bli musan för fastighetsägaren. Musa, vet vi alla, det är en inspiratör för filosofi, konst och intellektuella. Fantastiskt. Men jag skulle kunna tänka mig att kombinationen, de hårda värdena och de mjuka värdena i en syntes, då har vi nått fram. Då kan vi vara med i den matchen där vi vill vara med och spela. Ytterligare en reflektion som jag gjorde, det var i senaste arkitekten. Det är ju så att 6 kommuner har handlat upp olika byggentreprenörer. Och i sin tur så ska byggentreprenörerna handla upp underkonsulter. Och det är vi arkitekter. Och det som är lite märkligt i det här, det är ju att kommunen som stadsutvecklare och samhällsbyggare handlar upp ett byggbolag som stadsutvecklare. Tycker jag. Skulle inte den frågan gå till oss? Inget fel på NCC eller någonting jätteduktiga, men att lyfta frågan. Det är vi som har kunskapen. Det är vi som i slutänden ska ta fram alla de värdena och skapa förutsättningarna för samhällsutvecklingen, staden, fastigheterna, byggnationen. Tack. Så skillnaden mellan privata och offentliga fastighetsägare när det gäller fastighetsutveckling är inte stor. Det är de grundläggande instrumenten är fortfarande fastighetsekonomin. Att förstå förutsättningarna och spelreglerna. Och sen ska vi addera på arkitekturen. Grundläggande för ett fastighetsutvecklingsprojekt att känna till för oss när vi jobbar i de tidiga skedena, det är de påverkande omvärldsfaktorerna. Och när vi pratar om omvärldsfaktorer så finns det tre kategorier. De som är direkt anknutna till fastigheten och det är alltså fastighetens skick. Den tekniska delen, den juridiska delen, det är då vi gör tekniska och juridiska utredningar. Det är mark- och exploateringsförhållanden
fastighetsbildningslagen och plan- och bygglagen. Läget, det ekonomiska läget för fastigheten, oavsett om det är staden eller det är fastigheten, så är det alltid en ekonomiskt incitament i botten var ligger den. Och det som gör läget, det är där vi också kan ta ut de högsta hyrorna. Fastighet, marknadsanknutna, det är hur marknaden fungerar. Det är marknadsvillkoren. Det är efterfrågan och utbud. Nu har vi en jättestor efterfrågan på bostäder och det byggs och det knakar. Marken är dyr för de flesta byggbolag och det är ju därför det har inte har byggt så mycket under den senaste tiden, men nu är det ju direktiv från regeringen att vi ska bygga mycket. Omvärldsanknutna faktorer, det är samhällsekonomiska faktorer, det politiska läget, konjunkturen. Hur ser finansmarknaden ut, kreditmarknaden? Vad är ränteläget? Vad kostar det att låna pengar? Det är oerhört väsentligt i investeringen av ett fastighetsutvecklingsprojekt för att det överhuvudtaget ska bli av. Det är då som inriktningsbesluten tas när man vet att man har en tydlig finansiering med sig. Nyttobegreppet, jag nämnde det tidigare, är en central fråga i fastighetsutveckling. Och det är ju att värdet kommer ur nyttorna och det är det vi gör hela tiden. Vi skapar förutsättningarna, vi ritar infills, vi gör fantastiska byggnader, anläggningar på nya ytor, vi hittar ytor. Det är vi som kommer med idéerna, det är vi som ser. Och det här är också en viktig aspekt. Fastighetsägaren kan inte blanda äpplen, päron och bananer. Det är struktur. Päronen ligger i en pott och äpplena ligger i den andra och bananerna ligger i den andra. Och man blandar inte. Arkitekter, blanda gärna. För det är förutsättningarna för att vi ska kunna jobba i vår kreativa process. Dessa två system korrelerar inte riktigt. Och då blir det också svårt med kommunikationen. Några måstebegrepp när vi jobbar med fastighetsutveckling, det är att känna till driftnetto och yield, direktavkastning. Det slänger sig fastighetsägare, beställare med hela tiden. Det är grundförutsättningarna. Och ett driftnetto, det är det årliga överskottet av fastighetskapital när man har betalt alla sina skulder, alla sina kostnader, drift och underhåll och allting som har med personal och administration att göra. Det är de pengarna som man kan reinvestera. Man kan sätta dem i räntebärande fastigheter eller någonting annat. Det är de som kan kapitaliseras vidare, som oftast reinvesteras för att vi ska kunna göra ny investering för ett nytt projekt. Gilden, det är liksom kärnan. Gild, fastighet, ja, bolaget Kungsleden eller Hemfosa. Ja, vi har 7% direktavkastning. Jaha, vad är det? Vad säger det oss? Inte så mycket om inte vi känner till bakgrunden till det. Och det är alltså kvoten mellan driftnettot och fastighetens nuvärde. Och nuvärdet, det är fastigheten vad den är värd just nu. Eller marken vad den är värd just nu. Delat med driftnetto. Då får vi ut en procentsats. Och det är kravet. Det är som en ränta. De här två begreppen är grundläggande. Okej, när vi nu har kommit så långt att vi kan med hjälp av mer kunskap kan vi komma vidare och vi kan vara med i matchen och vi vill vara med i beslutsprocessen.
så sa jag någonting att vi ville, skulle gå härifrån med någonting speciellt. Och då kommer vi till ett område som handlar om neuropsykologi. Det är ett område i människans hjärna. Och det är sannolikt just i det här mötet där vi faktiskt blir dissade när vi pratar med våra beställare. För 10 år sedan så var det ett italienskt forskningsteam i Parma som heter Risolatti och Galesi som forskade på markattaapan. Men de hittade spegelneuronet som ni säkert känner till. Och det var ju en fantastisk upptäckt. Spegelneuronet, det är en nervcell som avger nervimpulser när individen utför en viss handling. Och nervimpulser utges också även när individen ser samma handling utföras av en annan individ. Den här speglingen sker i kommunikationen mellan 2 personer eller flera personer. Så att vi kan alltså spegla varandras beteende utan att veta om det. Spegelneuronet sitter under pannloben i människans hjärna. Och med hjälp av det här spegelsystemet så kan vi alltså förstå andra människors handlingar och beteende. Den här funktionen är starkt kopplad till synorganen, synbarken och det optiska tolkningscentret i hjärnan. Och det är också intimt kopplat till amygdala som är vårt känslosystem. Den tyska professorn i neuropsykologi, Bauer, berättar att spegelneuronet är förutsättningar för allas inlärning. Det lilla barnet lär sig inlärning genom att härma den vuxna för att skaffa sig sin identitet. Vi har ju lagrat en massa i våra minnen och vi har ju med oss en hel del av det in i den kulturen där vi är idag. Och det är ett kommunikationsbeteende som vi har när vi möter vår omvärld och andra människor. Men tänk om vi skulle medvetandegöra det här. Tänk om vi skulle kunna använda spegelneuronet eller systemet i mötet med beställaren. Med beställaren. Då har vi ännu större möjlighet att vara med i matchen och vara med i beslutsprocessen. Även de gamla grekerna pratade om, retorikerna pratade om att vi vill övertyga någon. Och retoriken handlar om att övertyga. Och bara det att vi ska övertyga någon så är vi i ett underläge. Och då måste vi ju ta ett överläge. Vill vi vara med i matchen? Och till skillnad från Christian och Fredrik så har vi ju faktiskt redskapen för att vara med i matchen. Och inte sticka ut i skogen och leta efter skogshöns. Tack! Tack så mycket Kristin. Det var en härligt smakprov på vad som kommer skall som ja. i vår kurs. Ja. Där även Bengt kommer med sitt perspektiv och även några andra föreläsare. Men ni har ju även tillfället här nu att ställa frågor till Kristin förstås. Vi har tid för det. Ja, jag ställer vad som helst. Det är många funderingar. Det finns ingen sanning i det här. Det är erfarenheter, reflektioner, ta med. Vara nyfiken på att vi kan och att vi har verkligen möjligheten att vara med i matchen. Men vi får ju ställa oss frågorna, varför är vi inte där nu? Jag är lite intresserad av
intresserad av det här hur man mäter hur nyckeltalen som fastighetsvärden använder sig av. Mm. Som sa yielden. Mm. Ungefär vad, vilken nivå eller vad, alltså om det finns någonting att mäta sig mot, vad som är en rimlig nivå på en bra yield, om en fastighetsnämnd, alltså vad ungefär det kan ligga runt. Okej. Okay. Förlåt? Okej. Okay. Frågan är om det finns nyckeltal för yield. Den yielden som fastighetsägare använder för att kvantifiera sin direktavkastning. Om det finns... Ja, jag undrar vilken som är en rimlig nivå. Rimlig nivå. Ja, den rimliga nivån... alltså man kan inte säga att det finns en rimlig nivå. Allting är utifrån fastighetsägarsidan själv. Och vilken typ av fastigheter som fastighetsägaren har sin core business i. Som jag nämnde, alltså förvaltningen, fastigheter... Det är långsiktigt, långsiktigt ägande. Där har man ofta korta eller vi har lägre gilder för att det ska vara i balans med samhällsvaliteten. Alltså hela vår samhällsstruktur. Vad är det som händer i konjunkturen? Vi är hela tiden beroende av lågkonjunktur, högkonjunktur, det vet vi, och ränteläget. Allting påverkar detta. Och på samma sätt så påverkar räntan, den gilden som fastighetsägaren sätter upp utifrån de omvärldsfaktorer som jag också nämnde. Vi tar hänsyn till dem och sedan tittar man på referensprojekt, referenser, ett bestånd. Vi tittar på hur ser andra fastigheter ut? Var finns det? Hur har procentsatsen legat historiskt sett? Och historiskt sett, då tittar vi också, det är också kopplat till konjunkturläget, räntan. Är det högkonjunktur så hela tiden tittar man på ett marknadsvärde. Är det lågkonjunktur så tittar vi på avkastningsvärde. Och då räknar man utifrån det värdet som fastigheten har i nuläget. Men det är marknaden som styr allt. Marknaden sätter upp våra bopriser. Alltså, nu är det hett. Nu pratar man om en bubbla. För att det är så låg ränta. Inflationsmål. Alla de här delarna är kopplade till varandra. Och där har du förutsättningarna. Hur det som styr. Så att man kan ju säga att gilden är transaktionsbolagen. Som jobbar med korta köp och sälj, korta tider. Där jag höga direktavkastningskrav. För det är snabbt. Det är inga investeringar som är långsiktiga. Vi ska bara få ut snabba pengar. Så att... Jättebra svar. Om man lite på samma ämne. Hur ser det ut liksom på arkitektens eller arkitekturens roll i en bostadsmarknad nu? Där i princip liksom... Allting säljs långt innan det är byggt och när folk köper lite vad som helst för väldigt mycket pengar. Så hur argumenterar man mot en beställare för de här mjuka värdena då? Hur kan man få en beställare att bli intresserad av att lägga det lilla extra när de i princip kan göra lite vad som helst när de säljer? Vad gör vi för att i den... Situationen som råder nu på marknaden, den är het. Byggbolagen säljer sin nyproduktion oavsett. Om jag förstår tolka dig rätt. Hur ska arkitekten kunna argumentera för att lägga på det där lilla extra? Jag skulle vilja säga att där... Är det också så att vi måste lära om språket, det ekonomiska språket. Pratar vi om arkitekturens mjuka värden i de här sammanhangen när det gäller alltså säljet, har vi inte så mycket att komma med. Vi måste förstå varför marknaden fungerar som den gör. Det här är ett mervärde för den kunden, för den som vill köpa och just det segmentet. Och då pratar vi om just de faktorerna här, analysen, marknadsanknutna faktorer och fastighetsanknutna faktorer, omvärldsfaktorerna.
Och det gäller att liksom analysera vad är det som gör att vi vill köpa någonting mer. Det är som att vi vill köpa en vara, ett varumärke. Men vi ska inte prata om varumärke här. Men det är ändå så, en vara är mer attraktiv än en annan vara. Och varför är den det? Därför vi just vill ha den varan. Alltså det är de här begreppen som vi måste lära oss och förstå. Vi behöver inte tycka om dem, men vi måste kunna prata om dem och sätta dem i det marknadsmässiga sammanhanget. För vi kan inte komma ifrån att marknaden fungerar så som den gör. Oavsett om det är alltså privat eller offentliga. Jag vet inte, och där hur du argumenterar att prata om marknaden. Marknaden kommer att, just det här segmentet kommer att vilja ha. Förstå de olika kategorierna av målgrupper. Vem är det som köper just den bostaden som du håller på att jobba med? Vem är den för? Det är det här analysen och differentieringen där du kan komma vidare i din argumentation. Då är det lättare att nå fram med det budskapet du har om arkitektur. En typ. Var det något? Jag har en fråga om hur är läget nu? Fastighetsutveckling gällande hållbar byggande. Det har varit mycket snack om sista åren, men jag vet inte vad som händer på marknaden just nu. Är det intressant att bygga nya fastigheter, hållbara fastigheter, miljöcertifierade fastigheter? Vilket är incitament? För att vad jag har läst i USA, i Kanada, det är lönsamt att bygga hållbara fastigheter. Man kan hyra ut bättre, dyrare, till exempel kontorsbyggnader. Hur är det i ditt företag? Frågan är, hur ser man på att bygga hållbara fastigheter och byggnader idag? På fastighetsmarknaden eller på fastighetsutvecklings, inom fastighetsutvecklingsprojekt. Tolkar jag dig rätt? Ja. Naturligtvis, jag tycker hållbarhet, det är ju alltid, det vet, det är självklart, det är förutsättningarna, det är juridiskt utifrån EU-kraven att byggherrar, fastighetsägare ska bygga utifrån de green buildings direktiven som finns. Ja. Naturligtvis så bygger man utifrån det. Det finns inget annat sätt att bygga på idag. Nej, inte så. Man kan ju anställa en ingenjör och ställa högre krav eller uppfylla bara BBR till exempel. Man kan satsa lite mer på hållbara fastigheter. Absolut. Men då gäller det också för arkitekten att komma med dem. Om vi är de som skapar förutsättningarna. Att tänka i hela ledet. En byggnad är ju mer än ett skal. Vi har alla energifrågorna. Ekonomin. Hur ska vi drifta och underhålla det? Har vi med oss parametrarna och förstår hela fastighetsprocessen och de delar och komponenter som medverkar till en hållbar byggnad. Och vi kan argumentera för det i ekonomiska termer och kommunicera med beställaren och fastighetsägaren på mottagarens sätt, så har vi en fördel och då kan vi också övertyga om att det här är rätt. Det är vi själva som måste jobba mycket mer med att hitta språket, argumentera för vår sak och att för att vi ska kunna argumentera. Ja, det är argumentera. Men vi måste lära oss att förstå och paketera det vi har i flera led. Det är flera dimensioner, skulle jag vilja säga. Jag har inget direkt konkret svar på att man inte gör så. Men jag är övertygad om att det hänger på oss mycket. Vi ska kunna argumentera för vår sak. Ja. Jag tror det får bli de argumentera för vår sak. Det får nog bli de avrundade orden. Yes. Ja. Jag vill tacka.
Kristin, tack. Svenska villor. Åh, tack så jättemycket. Underbart, fantastiskt.